Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet och det är en snabb start från nummer 6, Pioneer Face. Tar ledningen före 1 Takes 2 for a Tango och 2 Conny Sisu. 3 Clemensam, 4 Hives. In i den första kurvan så leder nummer 6, Pioneer Face. Före 1 Takes 2 for a Tango och nummer 2 Conny Sisu. Fjärde häst är 3 Clemensam, så avslutar nummer 4 Hives. 2 Conny Sisu fram då för att överta ledningen från nummer 6, Pioneer Face. Tredje häst nummer 1 Takes 2 for a Tango. Vi når första 500 meterna efter en 13,1 och då är favoriten i ledning. Nummer 2 Conny Sisu före nummer 6 Pioneer Face. Sedan 1 Takes 2 for a Tango, 3 Clemensa Am och nummer 4 Hives. 1400 meter återstår. Ledare gör 2 Conny Sisu. Rygg på ledan 6 Pioneer Face. Sedan 1 Takes 2 for a Tango, 3 Clemensa Am och nummer 4 Hives. Nummer 2 Conny Sisu strax framme vid det första 1000. Som vi då har öppnat efter en 15,0. Har i rygg nummer 6 Pioneer Face. Sedan 1 Takes 2 for a Tango, 3 Clemensa Am och avslutande nummer 4 Hives. Drygt 900 meter återstår, det är oförändrat. Nummer 2 Conny Sisu före 6 Pioneer Face, 1 Takes 2 for a Tango, 3 Clemensa Am och nummer 4 Hives. Ut på sista bortre långsidan, nummer 2 Conny Sisu skärper tempot fram i ledningen före 6 Pioneer Face. Sedan 1 Takes 2 for a Tango och nummer 3 Clemensa Am. Knappt 600 meter kvar. 2 Conny Sisu drar undan någon längd nu före 6 Pioneer Face. Sedan är det nummer 1 Takes 2 for a Tango och 3 Clemensa Am. 2 Conny Sisu före 6 Pioneer Face, 1 Takes 2 for a Tango, 3 Clemensa Am. Hästarna strax inne på upploppet. Ledare gör 2 Conny Sisu före 6 Pioneer Face, 1 Takes 2 for a Tango, galopp för 3 Clemensa Am. 2 Conny Sisu leder före 6 Pioneer Face och nummer 1 Takes 2 for a Tango. Favoriten 2 Conny Sisu har en säker ledning 100 meter från mål. Nummer 2 Conny Sisu. V51, fyraåringstoppen till favoriten, nummer 2 Conny Sisu och Veijo Heiskanen, grattis! Ja, tack så mycket. Skapligt nyförvärv till stallet. Ja, det är det verkligen. Att, jag har inte haft hästen så länge, knappt 2 veckor och kört bara 2 långa jobb. Men jag kände att det är en trevlig häst och han har gått riktigt bra på slutet också i Finland. Mm. Du testade han rejält där. Du fick känna lite på hans sista varvet. Ja, precis. Jag vill känna lite balansen. Det var första gången i alla fall. Bara fota på länge att jag ville testa lite balansen och sen derbykval om 2 veckor att han fick lite genomsök. Han behöver väl det om man ska rå på Ridley Express så småningom här när det drar ihop sig. Ja, precis. Att det måste vi trimma hårt. Var du jättenöjd med allt eller känner du att du har lite att göra på honom? Ja, lite små grejer är det, men hästen kändes bra. Stort grattis. Det blir spännande det här. Ja, tack. Det blir mycket. Conny Sisu och Veijo Heiskanen i V5-an, en imponerande vinnare i fyraåringstoppen. Conny Sisu får vi se här då alltså om 2 veckor, onsdag den 24, då är det dags för derbykval.